Shoppa och trivs i centrum. Här finns hundratals butiker, kaféer och restauranger. Välkomna! Hej på dig! Det kan bli svårt att få tag på svenskt kött till midsommargrillningen. Flera ICA-butiker i Umeå och VK pratat med säger att de istället för svenskt kött fått importerat kött eller att de fått mindre än de beställt. Köttet som saknas är finare bitar som entrecôte, oxfilé och fläskfilé. En butik som drabbats är ICA Kvantum som innan storhelgen gick ut med en annons för svenskt kött som aldrig kom. Det är ju jättetråkigt och det påverkar för alla. Liksom, man vill ju liksom tillgodose allas. Alltså kunderna vill ju handla svenskt, men vi vill ju kunna ge dem det också. Men det finns ju som ingenting att ta av då. Det räcker inte alla helt enkelt. Idag avtäcktes konstverket som ska pryda Utopia. Skulpturen är en äkta Volkswagen-bubbla som formats till en rund boll och mäter 1,8 meter i diameter. Charlotte Wiberg på Grisbacka har sommar året om. I sitt växthus, som istället för en inomhusträdgård är en plats för avkoppling, har hon planterat citronmeliss, timjan, mynta och mycket mer. Det började med en Volvo PV 444 och har sedan fortsatt av bara farten. Idag äger Bo Jonsson i Jäkneboda 49 bilar. Bland annat en AMC Pacer som också går under namnet Den fula ankungen. Tack för att du tittat. Trevlig midsommar!